sån läge. Vad är det bästa med läge? Att spela teater. Det är nog att få vara tillsammans med deltagarna och med ledarna och den fina gemenskap vi har. Och sen är det jätteroligt att se hur roligt alla deltagare har. Rörelser. Jag har dansat mycket. Man träffar bekanta personer, men jag hade varit nästan enbart nya personer. Kom med. Läs mer på fdv.fi/läger.